Hur känns det här? Det är helt fantastiskt tycker jag. Prismotiveringen är sådan att man kan gå omkring med den i sig länge och tänka, ja, men kanske ändå att jag har gjort någonting av mitt liv. Så känns det. Ja. Vad är det för formuleringar du har fastnat för i den här motiveringen? Åh, det är vackert, vackert. Det är briljans och det är bildning, vilket jag ju är en stor... Jag är ju bildningsfeminist, så jag vurmar ju för helbildning. Alltså att man ska känna till både mäns och kvinnors kulturella insatser. Och sen är det också någonting med att jag går med kulturarvet som en fackla genom det patriarkala mörkret. Ja, de har verkligen haft kul tror jag när de hittar på det. Men det stämmer tycker jag. Det är så roligt att bli sedd och uppmärksammad. Om jag säger kulturman, vad säger du då? Ja, Björn Nilsson exempelvis var en kulturman och nu får han finna sig i att det är en kulturkvinna som får hans pris. Jag tror att han hade klarat av det nog. Det var ju en kulturskribent med stor passion och engagemang och alltså festliga formuleringar, och där känner jag mig besläktad. Men vad är en kulturman för dig? Ja, en kulturman är ju egentligen bara en beteckning som Åsa Bäckman hittade på, som på något sätt plötsligt sa, ja men det är precis den formeln för det som jag har sysslat med också. Att avtäcka strukturer som är dominanta och som ändå handlar om att det allmänmänskliga är manliga ämnen. Medan när kvinnor skriver eller gör konst eller filmer och sådär, så är det den här lilla underavdelningen som handlar om kvinnor. Och det är alltid lite lägre värderat. Så man måste fortsatt kämpa för att de ska komma på samma nivå och tala med varandra. Och det tycker jag, i och med det här priset så har vi kommit en bit på väg. Vi ska tacka så mycket och gratulerar så extremt mycket till det här priset. Hoppas du får en fortsatt trevlig kväll. Ja, det var ju självklart. Död eller levande skulle jag absolut ha kommit till den här prisutdelningen och den här Expressenfesten. Så jag är otroligt lycklig.